Isbjörnsungen som blev en pojke av Jackie Morris. I tidernas begynnelse levde människor och djur tillsammans på jorden och det var ingen skillnad mellan dem. Björn, människa, korp, räv och till och med snö och is. Alla hade det ande, alla hade det själ. Luften var ren och klar som kristall. Orden ägde magi. Också ett flyktigt ord, en önskan, en viskning kunde innehålla magi och därför förändra världen. Till denna värld föddes det under de mörka månaderna när kylan och vinden förvandlade vatten till sten. Så små det var. Hon hade dem tätt in till sig för att hålla dem varma i den blå isgrottan som var deras värld. Men korpen lurade henne. Hon stal en unge, bar honom högt i vinterns mörker över det frusna havet. Björnen grät när hon upptäckte att hennes unge försvunnit. Tårar av is rispade ärr på hennes kinder. Hon vakade noggrant över sitt andra barn, höll det ännu närmare och väntade på att solen skulle gå upp. Men hon glömde aldrig. Långt borta skyndade lägaren. Oj! Skyndade jägaren hemåt. Han kunde känna lukten av en storm på väg, doften av snö i vindens vassa kant. Hans sista jakt före den riktiga vintern. Han hade fått sälar och ett par harar som skulle räcka till dess solen återvände. Han hörde korpens hesa skri, såg den svarta skepnaden på avstånd. Fågeln flög upp när han närmade sig och där på marken låg ett bylte insvept i en bit vit päls. Han hivade upp pälsbyltet på släden och skyndade hemåt medan stormen nafsade honom i hälarna. Stormen drog in snabbt men hans hundar var snabbare. Till sist kom han tryggt hem till sin fru. Tillsammans tog de hand om maten för att spara den till de mörka dagar de hade framför sig. De tackade harens och sälarnas andar. Sedan öppnade de det gräddvita pälsbyltet. Två ögon svarta som midvintern, mörkt hår som en korpvinge. Två händer, fingrar krökta av kylan. Ett barn. I 7 år hade de längtat efter ett barn. Hans mamma sydde en anorak av sälskinn till honom. Hon fodrade den med päls från den vita vargen och dekorerade den med pärlor och vita hermelinsvansar. I 7 år höll de honom nära sig, sjöng sånger och vaggvisor för honom. De sjöng om sälen och valen, ugglan och räven. De sjöng om snön och isen och vinden, om sommar och vinter, om mörker och ljus. Han älskade sagorna och han älskade sångerna, isens språk och vindens sång. Mest av allt älskade han att höra om de stora vita björnarna och de älskade honom. Han pratade sällan, han log ofta. Och hela tiden vakade korpen över honom. Det var i slutet av sommaren på hans 7:e år. Hans pappa jagade med sitt spjut och med en spets av ben. Hans mamma tog in den sista fångsten av kött från säl och av val. Han såg en skärva av skinande ljus i snön. En bit bärnsten, slipad av havet, färgad, klar och vacker, likt ett fragment av eld som förts i land från en avlägsen plats. På en säls avstånd ytterligare en, och när han tittade upp såg han en hel rad med skimrande bärnstenar, lysande juveler på den hårdpackade snön.
Han trodde det var stjärnor som fallna från himlen. Han följde bärnstenarna, plockade upp varje lysande bit, samlade dem i sina vantklädda händer. Hans mamma skulle älska dem. När han böjde sig för att plocka upp den ljusaste och vackraste kom korpen flygande och snappade den åt sig. Korpen flög bort över isen, 4 kanoters längd. Där släppte hon ner skatten. Den låg likt en flamma på det kalla vita. Pojken gick för att ta den och framflög korpen. Det blev en dans, pojke och korp, som förtrollad av korpens lek följde han fågeln ut i snön och bort från hemmet. Det gick en stund innan han såg upp och tittade sig omkring. Och då förstod han att han inte visste vägen tillbaka. Vinden hade blåst ny pudersnö över hans fotspår. Han var vilse. Pojken såg sig omkring. Solen stod lågt på himlen. Han gick mot solen, åt det håll han trodde var hemåt. Han höll fortfarande de lena bärnstenarna hårt. Han gick upp för backar av is och ner i sänkor. Kylan bet honom, den gnagde honom och rädslan började gripa tag i honom. Han gick, men han kände inte igen sig alls. Solen gick ner, gick upp och gick ner igen. Det tog bara några ögonblick. Vintern hade kommit, stjärnor började fylla himlen. Han sjönk ner i tunn pudersnö, tog sig upp och fortsatte gå tills hans krafter var helt uttömda. Utmattad föll han på knä med huvudet böjt mot den skinande vita snön på väg att övermannas av sömn. Det var då det kom för att hämta honom. Först hörde han dem bara, en mjuk tass på pudersnö. En puss av varm andedräkt i den torra, kalla luften. Ett öras viftning. Han lyfte huvudet och skuggades ögonen med sin vantklädda hand. Överallt runt honom tycktes snön ha fått liv. Han visste att han måste dö nu. Men när han sträckte fram en hand mot den största björnen och den andades in hans lukt, då hörde han i sitt hjärta ordet bror. För ett ögonblick mindes pojke och björn långt tillbaka som ett eko av ett minne. Den stora vita björnen som hade hållit dem tätt in till sig i den blå isgrottan. Sedan tänkte pojken på sin mamma och pappa. Till och med när bror Björn gned sitt stora huvud mot honom och sedan lyfte upp honom på sin rygg. Snabbt som vinden gav pojken och de 7 björnarna sig av över det frusna havet. Hans pappa letade efter honom. Han följde pojkens dunkla spår, en skiftning i snön här, ett avtryck av en hand där, knappast ett spår. Han kom till platsen där pojken hade sjunkit ner på knä. Virvaret av björnspår fyllde honom med sorg. Han såg var bärnstenarna hade fallit och hans hjärta brast som sommaris. Han stod ensam i det vita landet och gav ett löfte till minne av barnet. Han skulle döda björnen som tagit livet från hans pojke. Pojken klamrade sig fast på den silvervita björnen medan det susade som vinden över det frusna havet, gyllene i stjärnljus. Ovanför lyste renens stjärnbild. Det kom fram till ett stort block av is. När pojken gled ner på marken rörde sig isblocket. En jättelik björn, gulvit päls, svarta ögon. Hennes ansikte var märkt av ärr. Rispade av istårar. Pojken sträckte ut en hand för att känna och förde handen längs ärren
medan den stora björnen andades in hans lukt. Detta var hennes son, hennes stulna barn. Hon drog honom in till sig, den förlorade. Han begravde sitt ansikte i hennes gyllene päls, andades djupt in sin mammas rika lukt och minnet av isgrottan för länge sedan strömmade tillbaka i hans själ. Jägaren kom allt närmare. Utom sig av sorg följde han de springande björnarnas spår, en flod av tassavtryck på det frusna havet. Tårar av is brände i hans ansikte och förblindade honom. Han kom fram till platsen, sprang in i kretsen av björnar och lyfte sitt spjut för ett dödande stöt. Högt ovanför ropade korpen. Pojken tittade upp och fick syn på sin pappa och spjutet. Han kastade sig mellan jägaren och björnen. Korpens skri bröt jägarens begär att döda och hans spjut föll till marken. Han lyfte upp barnet. Runt de tre cirklade de vita björnarna med svängande huvuden och väntade på ett tecken från den stora honan. Men hon reste sig och knäböjde framför jägaren och barnet. Hon tackade honom för den omsorg han gett hennes unge. Nu var han hemma, sa hon, och skulle stanna hos sitt folk, björnfolket. Och jägaren knäböjde i sin tur för björnhonan och tackade för att hon skyddat hans barn. Nu när han funnit pojken skulle han ta med honom hem till hans folk. Pojken stod mellan människa och björn. Hans hjärta var splittrat. Han ville stanna hos björnarna. Han ville följa med sin pappa. Pojken strök med sin vantklädda hand över pärlmönstret på sin anorak. Jag vill stanna hos björnarna på vintern när himlen är mörk och livet är hårt. Hans pappa höll tillbaka en snyftning. Ögonen heta av tårar. Och jag ska leva med människorna på sommaren, sa pojken. Vi ska jaga tillsammans. Den stora björnen tog sin sons huvud i sina pälsklädda tassar och andades in i honom tre gånger. Han kände hur han förändrades, muskler och ben, tand och tass. Tillsammans bar de jägaren tillbaka till hans hem vid det snart helt igenfrusna havet. Från den dagen levde pojken som björn vintertid och allt eftersom han växte lärde han sig björnarnas liv. Under sommaren levde han med människorna och lärde dem björnars visdom. Under den mörka vintern hängde hans människomamma, hans mokassiner, nära elden. Hon sjöng för sina barn om det första barnet, han den magiske, som kunde skifta skepnad, hennes önskningars barn. Ute på isen lyfte den stora vita björnen sitt huvud mot stjärnorna och betraktade norrskenets dans. En ande, ett hjärta, en själ, ett folk.